Det kommer vara konstigt att inte prata med någon. Ja. Men jag försöker väl det här ändå. I år så har jag försökt att vara duktig på att fylla i alla mina projekt och allt jag gör i den här. Varje vecka så har jag skrivit här vad jag håller på med. Så nu sammanställer jag en lista med alla projekt jag har skrivit upp i den här. Och jag inser att jag inte har varit så duktig att jag skriver upp exakt allt jag har gjort. Men jag tänkte ändå gå igenom det som står här på listan och det jag kommer ihåg. En av de första sakerna jag gjorde var den här capen med en jättestor luva till. Jag har velat göra den i så många år. Jag är lite inspirerad av filmen De tre musketörerna med Mila Jovovich. Hon har en jättefin någonting på sig där med stor huva. Så jag hatar att sy i det här tyget, men den är klar. Och sen så beställer jag på Wish massa typ volanger, tunt sånt här band som jag har sytt på typ alla kanter. Men den här sydde jag just innan Melanie Martinez-konserten och hade den på mig då. Ett projekt jag färdigställde i år som jag började på förra året, den här klänningen. Och jag köpte den på second hand för den var asbillig. Men då såg den väldigt annorlunda ut och det var typ en sån här mermaid modell och sen så var allt fluff nere vid knäna och den var också väldigt mycket för stor. Men jag har tagit bara längst upp och bara längst ner, enkelt sagt, och sytt ihop. Och så har jag ändrat om dekorationerna och sånt så att jag har sytt på de här grejerna och det här. Nu är Kiki under kameran. Ja, men den är fortfarande lite stor, men ja, det är okej. Kiki, ska du sitta där? Det här är en grej jag har skrivit upp, men det var mest för att jag gjorde den förra julen och jag behövde laga den. Så det är en mössa. Den här klänningen är från barnavdelningen på H&M. Men jag ville verkligen ha det så att jag köpte största storlek 140 och så har jag lagt till små kilar under armarna så att mina bröst ska få plats. Det här är en grej jag köpte på Japan-loppisen för en billig peng för jättelänge sedan. Den är uppenbarligen inte klar. Jag har börjat måla lite på den och jag vet inte riktigt. Jag kommer på någonting. Något som verkligen var på tiden var, den här gjorde jag i gymnasiet och trycket. Men jag har skjutit så mycket på saker så att jag hade inte sytt fast. Nu är det här inte så vackert att sett, men sytt fast de här waist tiesen för att jag tyckte att knappar och knapphål var jobbigt, men jag hade sytt klart hela de här så ja, typ 9 år för att göra det. Den här vet jag inte om jag vill påstå att jag har gjort. Den har varit, jag sprättade isär en klänning och den här har varit i massa bitar och jag sydde ihop den igen, men jag har inte använt den. Vart ligger den här tygaffären vi var på? Gnarp. Den här kjolen har jag sytt av ett älskat mönster. Okej, det är inte direkt ett mönster. Jag har tagit någon mått på någon kjol som jag tyckte om och använder lika mycket tyg. Jag har inte gjort fickor. Det är ju dumt. Men jag har använt den här jättemycket. En grej som jag inte har skrivit upp, men jag är säker på att jag gjorde den i år. Den här klänningen köpte jag på second hand. Den var fotlång. Och jag använder inte fotlånga klänningar särskilt mycket. Så då gjorde jag den kortare. Så jag tog bort volangen längst ner och kapade den här. Var tvungen att rynka om den här för det blev ändå lite mindre tyg i bredden på längst ner på kjolen när jag kortade den. För flera år sedan så köpte jag en
jättefin manchesterklänning. Men den var långärmad och jag älskar inte manchester. Så att fast den var så himla fin så använde jag den inte särskilt mycket. Men nu har jag gjort om det till en hängselklänning med fickor. Den har små svampknappar. Det här kommer jag antagligen bli slaktad för. Men jag har letat efter Sugary Carnival-kjolen i rosa jättelänge och det var en tjej som skulle byta med mig. Och sen så köpte hon ändå one-piecen och har kvar sin kjol. Så, men jag vet ju faktiskt vad jag gör. Så att jag har sprättat lös kjolen från min överdel. Och min överdel är kvar och oskadd och okej. Men nu kan jag använda kjolen. Jag önskar dock att jag fick tag på den riktiga kjolen. För då skulle jag våga göra kjolen hur jag verkligen vill ha den. Som med Angelic Pretty's miniskirt som inte är särskilt mini. Men för att vara det modet. Den här kjolen har blivit omgjord i många omgångar. För att jag inte har varit nöjd. Men det är en kjol från H&M's barnavdelning. Som jag inte ville ha resår på utan jag har sytt en sån midja som jag föredrar. Den här är köpt på H&M's rea. Men den var ganska lång och ganska intetsägande och tråkig. Och jag ändrade den så den hade en till volang och har sytt på kragen. Den har uppenbarligen en underklänning också. Men jag har nog inte kortat av den än så det ska jag göra. Men då får jag låna mammas symaskin. Den här klänningen har varit ett jätteroligt projekt. Jag köpte den för 10 kronor på second hand. Och har lagt till massa dekorationer så det är applikationer på blommor, spetsblommor, paljetter och pärlor. Jag köpte en jättefin jacka men den hade förfärliga knappar. Såna här bruna gubbknappar. Så jag har bytt till några sjukt fina som jag har. Den jackan kanske blev lite ledsen. Men jag använder inte den längre. Och så gjorde jag hakar för att de här knapparna håller verkligen inte. Så jag försökte göra hakar som var lite mer diskreta än den som den kom med. Vilket var typ hampasnören och stora bruna trägrejer. Så jag har aldrig gjort det förr. Det var inte så svårt. Men tålamodsprövan. En av de sakerna jag måste ha använt allra mest är den här tygkassen. Som jag prövade mina textilpennor på. Och de har flyttat ut lite grann. Men inte särskilt mycket. Det står Love Like a Girl. Och är Sailor Moon tema. Jag gjorde ett par jättesöta knävärmare med Little Twin Stars på. Med ris i. För att kunna värma i mikron och ha på knäna. Men de dog en gång när jag värmde upp dem. Så de är minne blott. De här benvärmarna har varit med om mycket. För först så stickade jag bara randiga. Och de var lite kortare än det här. Men sen så ville jag verkligen leka lite mer med mönster. Och jag hade i gymnasiet så hade jag ritat något mönster med ett hjärta. Så då tog jag och tittade lite på det och gjorde benvärmare med sådana. Andra saker jag har gjort i år. Jag har gjort lite för mycket typ hörlurar. Det började med de här. Som jag gjorde Sailor Moon-loggan på. Eller, ja. Men jag tycker inte om att de behöver laddas. Jag vill kunna använda saker på en gång. Så jag har inte använt dem särskilt mycket för de laddar ur. Nästa hörlursprojekt har varit det här. Jag har satt
nabbipärlor på ett headset. Och då skär man upp ett snitt så att man kan öppna och sätta på sladden. Det sista hörlursprojektet är det jag tycker mest om. Och det är de här hörlurarna med sladd i en jättesöt rosa färg. Och så hade jag de här superstora hjärtarna som jag köpte för 10 kronor när jag var i Japan för några år sedan. Så att de här har jag använt jättemycket och jag är jättenöjd med dem. Det här är ett harness som också är från Wish. Och den kommer så långa remmar så att jag har kapat av remmarna och satt några slut från något som skulle föreställa armband men som är typ halsband. Så jag använder dem istället. Min roomie köpte en rävmask på typ Wish eller någonting. Och så kom den fram och var ganska kvaddad. Så jag frågade om jag fick sno den och måla om den. Så det här är första gången jag målar en mask, vad jag vet. Jag har också använt bladguld för första gången. Och försökt göra broschen som Sailor Chibi Moon har. Det är lite svårt. Nej, men de här guldpapperna är så tunna och det fastnar överallt och det var lite klurigt. Men det är roligt att ha testat. Jag vet inte om ni ser det, men det är en helt annan tid på dagen nu. För kameran dog. Det sista projektet jag tänkte prata om är de här skorna. Jag har inte gjort de här skorna, men jag har bytt skosnören och satt på pärlor. Så nu står det Baby Girl. Det var allting jag hade tänkt visa. Allt mitt handarbete. Jag har gjort några akvareller och jag har lagat en hel del tråkiga saker. Så